stopp där uppe. Hoppas att ni får igång listan. Alltså några åkare där. Jesper Sundström, vi måste ha ett gäng ifrån Vintervinatan. Ja, då vi ser att vi höjer den ner igen. Vi är hela fram då. Sundström, likadant har vi Finnsson. Nu då får Simon Andersson då. Ja, det är lite mitt hårt fram till Sundström, men vi vet att flygfot, han ger inte upp där borta. 616 åker Johansson då, han jagar på där borta. Och en tredje plats där. För att ha kört underbart här nere, likadant 616, Albin Andersson Vimmerby. Ja, det återstår 2 kvar då i juniorernas superfinal. Ska det bli någonting då så får vi börja attackera kanske då Simon Andersson. Snyggt körande fram med Jesper Sundström i Vintervinatan. Och vi kan ju bara höra på namnet med man är kvar här och Nico som inte är med och nej, härligt kört också Simon Andersson Vintervinatan ligger på den andra plats och jagar och jagar. Titta vad de kastar med sina små skottevatten. Det är bara att titta och njuta mina damer och herrar. Oskar Johansson kämpar på med dem på en tredje plats. Ska vi se om man kan hålla undan för det. Start nummer 616. Albin Andersson